Hej och välkommen till en helt ny video. Idag ska vi reagera på min första video som heter Idag ska vi spela bowling. Första game video. Jag ska reagera på min första video. Och jag vet att den är ganska dålig, så jag kommer också reagera. Jag kommer inte klart till hela 17 minuter. Men sen kommer jag reagera på visa mitt hem. Hurra! Men så vi börjar. Ah. Alltså jag vill bara säga det. Jag kommer inte skärmen spela i den här videon. Det gör jag. För det första så låter jag jättetrött. Och för det andra så failar jag att säga jag kommer inte skärmen spela. Jag menar jag kommer inte göra facecam. Jag kommer inte göra facecam i den här videon. För att jag orkar inte sitta så här och bara redigera. Det gör jag jättemycket nu. Och redigera. Men idag... Ja, du har sagt redigera. Så kommer ni... Ska se på en grej som kommer upp på skärmen nu. Hörrni, om ni undrar vad är det här. Så var det att jag hade redigerat den här jättemycket. Men sen så visste jag inte hur man la upp just den med redigering. Så jag delar den till YouTube. Men det ska man inte göra. Så jag kan lägga upp den redigerade versionen. Och ta bort den här. Men ja, vi fortsätter. Ja. Men idag ska vi köra det här. Ja, jag hade ju redigerat. Och så har vi spelat fram lite. Ja. När börjar det? Nu är det så. Ja, nu är det så. Att det är cool. Jag har kört här lite innan. Men ja, det är inte så farligt. Men det måste boka tid. Boka tid på tandläkaren.se. Jag måste boka tid. Ja, du har sagt det. Ja. Så. Så nu har jag bokat tid. Så idag ska vi få det som kommer komma upp nu på skärmen. Och det kommer jag lätt få. Och där sitter jag. Och jag har det här klotet. Så kör vi första kastet. Men jag tänker att vi får strike på första försöket. Boo! Ready, Chris! Alltså, jag är väldigt bra på det där då, men nu är jag sämst. Ah! Strike is the wrong number. Nice throw. Alltså, jag kan ju klippa in musik. Jag behöver inte sjunga jättedålig musik. Nu kommer ljudet, så ni hör man inte mig. Så nu ska jag reagera på min andra video som är 4 minuter sen. Nej, 4 minuter. Så kör. Så nu kommer den här masken. Wow. Hej och välkomna till en ny video. Jag ser ju nästan ut som... Vad heter de? Miraculous. Spider-Man's. Jag ser det. Kanal, men nu kommer jag byta mask. Nej, det är inte Spider-Man's kanal, det är Hector i skolan. Så nu kommer den här masken. Wow, coolt. Något. Idag har jag varit hos min kompis Alex och spelat in jättemånga videos med honom. Något. Så ni måste gå in och prenumerera på Alex. På mig och Lo och Alex. Jag var med i den video. Vi spelar FIFA och jag spelar... Idag ska jag visa dem mitt rum som Alex behöver. Det var jag som kom på den när jag sådär antar jag. Jag måste ju också göra det själv. Alltså man hör mig jättedåligt. Så här. Men hörni, det var... För den här videon, jag är typ jättetråkig i den videon. Men hej då!